Zotero är en kostnadsfri programvara som låter användaren samla in och spara referenser till böcker, artiklar och andra typer av material. De insamlade referenserna kan användas för att infoga källhänvisningar och referenslistor i ett ordbehandlingsprogram, såsom Word. I Zotero kan du även skapa samarbetsgrupper och dela referenser med dina kollegor. I den här filmen ska vi gå igenom grunderna för att börja använda Zotero. Det första du behöver göra är att gå till zotero.org och skapa ett konto. Använd länken Register uppe till höger. Här fyller du i dina uppgifter. Efter att du har skapat ett konto går du via länken Download now för att ladda ner Zotero. Ladda ner själva programmet och installera det på din dator. I den här filmen använder jag Windows-versionen, men Zotero fungerar även med andra operativsystem. När du har laddat ner programmet behöver du även en plugin till din browser som kallas Connector. I den här filmen väljer jag att använda mig av Chrome. För att de referenser du sparar i Zotero även ska sparas online i molnet behöver du konfigurera synkningsfunktionen. Starta upp ditt Zotero-program och välj Edit i menyn och sedan Preferences. Välj fliken Synk. Ange kontouppgifterna till kontot som du skapade på zotero.org och välj Setup Syncing. Efter detta är gjort, se till att rutan Sync Automatically är ikryssad. Om du vill kunna dela referenser med dina medförfattare behöver du skapa en grupp. Klicka på ikonen Ny grupp. När du har gjort detta kommer ett webbläsarfönster med Zoteros webbplats automatiskt att öppnas. Här får du välja namn på din grupp och även om den ska vara synlig för alla eller om den ska vara privat. Det rekommenderas att du väljer Private Membership. När du har skapat din grupp får du även välja mellan ett antal olika inställningar om vem som kan se gruppen och vem som kan redigera innehållet. När du är inloggad på zotero.org kan du via fliken Groups se dina grupper och även bjuda in nya medlemmar. Via länken Manage Members kan du bjuda in fler användare till din grupp. Då använder du länken Send More Invitations. För att kunna bjuda in dina medförfattare behöver du veta vilken e-postadress de använder sig av för att skapa sitt Zotero-konto. Nu när vi har gjort dessa inställningar kan vi börja samla in referenser. Zotero kan samla in referenser från de flesta databaser och söktjänster. Tillvägagångssättet är detsamma oavsett vilken databas du befinner dig i. I den här filmen ska jag visa hur Zotero fungerar i browsern Google Chrome och i fyra olika söktjänster, nämligen Signal, PubMed, PsycINFO och Libris. När du har gjort en sökning och fått en träfflista kan du importera referenserna till Zotero. I det här fallet har jag gjort en sökning i Signal. Uppe till höger i Chrome finns ikonen Save to Zotero. Om du har en träfflista på skärmen ser ikonen ut som en mapp, men ändra utseende beroende på vilken typ av referens som Zotero kan identifiera på webbsidan. När du har träfflistan framme och klickar på mappikonen får du upp en ruta med en lista på de referenser som finns på sidan. Bocka i dem du vill ha och klicka på OK så sparas de till Zotero. Här har jag gjort samma sökning i PubMed och som ni kan se så finns även här en liten ikon med en mapp. Jag trycker på den och får upp en lista på de träffar som finns på den här sidan. Jag kryssar i några som jag vill ha och trycker på OK. Här har jag gjort en sökning i PsycINFO och även här så finns den lilla mappikonen längst upp till höger. Jag klickar på den och får upp en lista på de träffar som finns på sidan. Jag väljer några och trycker OK. Här har jag gjort en sökning i bibliotekskatalogen Libris. Som ni kan se här så fungerar inte Zotero riktigt som det ska, utan här finns det bara en knapp för att spara sidan som en webbsida. Så i det här fallet så får jag gå in på den bok som jag vill ha, exempelvis den här.
När jag är inne på bokens post så kommer ikonen att ändra utseende till en liten blå bok. Det betyder att Sotero har identifierat den här referensen för att vara en bok. Och om jag trycker på ikonen så sparar den just den här referensen till mitt Sotero-bibliotek. När vi återvänder till Sotero efter att ha sparat ner referenser kan vi se att vårt bibliotek har börjat fyllas på med diverse olika artiklar och även en bok. Ha alltid för vana att kontrollera de referenser du har sparat ner till Sotero så att ingen information saknas. Det kan också vara så att det finns överflödig information som du kan radera. Informationen om den individuella referensen hittar du längst ut till höger. Här finns det olika fält där informationen hamnar. Ser du något som verkar konstigt kan du alltid redigera eller ta bort den helt. För att kunna använda Sotero till att infoga referenser i en text behöver du först välja vilken referensstil som du ska använda. Sotero har tusentals stilar att välja mellan. Kolla alltid med din lärare vilken referensstil du förväntas använda. Om du ska följa Karolinska institutets biblioteks referensguide för APA är det stilen American Psychological Association 6th Edition DOE DOE Prefix som du ska välja. För att lägga till den här stilen går du till Edit, Preferences och fliken Site. Välj underfliken Styles. Via länken Get Additional Styles kan du hämta hem fler referensstilar till ditt Sotero. Vi får nu upp ett fönster med en sökruta där vi kan söka upp ytterligare stilar att använda. Om jag skriver in APA så får jag upp en lista med olika val. Och här har vi American Psychological Association 6th Edition DOE Prefix. Jag trycker på den och så läggs den till i mitt Sotero-bibliotek. För att kunna infoga referenser i ett Word-dokument behöver du ha Sotero öppet i bakgrunden. Starta upp din ordbehandlare. Sotero fungerar med Word och LibreOffice. Här tittar vi på hur det ser ut i Word. När du ska infoga din första referens i din text väljer du fliken Sotero. Där hittar du Sotero Toolbar. Först behöver du ange vilken referensstil som ska användas i dokumentet. Välj kugghjulssymbolen Document Preferences och välj stil. I fönstret som öppnas ser jag till att välja American Psychological Association 6th Edition DOE Prefix. Och klicka OK. Med hjälp av ikonen längst till vänster, Add Edit Citation, kan du infoga din första referens. Du får upp en sökruta där du kan söka bland referenserna i ditt Sotero bibliotek. Gör en sökning och välj den referens du vill infoga. Klicka sedan på Enter. Referensen kommer att placera sig där du har markören i texten. Nästa steg är att infoga referenslistan. Placera markören nedanför din text. Klicka på ikonen Add Edit Bibliography. Detta behöver bara göras en enda gång. Referenslistan kommer automatiskt att fyllas på när fler referenser infogas i texten. Prova sedan att infoga några fler referenser med hjälp av Add Edit Citation. Notera att referenslistan utökas efterhand som nya referenser infogas. Om du behöver hjälp med att använda Sotero är Soteros egna hjälpsidor och diskussionsforum en bra resurs. Det finns utöver detta en mängd instruktionsfilmer fritt tillgängliga på webben. Du är även alltid välkommen att ställa frågor i kursplattformen MyMoodle om du har frågor eller funderingar.